Då ska vi se. Jag ska bestämma funktionens nollställen med hjälp av figuren. Och nollställen, det är där den här kurvan skär x-axeln. Så här har jag ett nollställe. Och här borta har jag ett nollställe. Där borta har jag också ett nollställe. Och då läser jag av vilket värde jag har på x-axeln och här har jag att x är lika med 2 och där borta har jag att x är lika med minus 2. Så svar här då x1 är lika med minus 2 och x2 är lika med 2.